Gallery, Düsseldorf, 1993. Craig Ejevac, TV Channel 10, 1994. Houston, 2010 USA. Germany, 2010. Houston, 2011. 2004, Belgrad, Guldpalmen. 2005, Belgrad, första pris, salongsmålning. 2006, Belgrad, Serbien, första pris, porträtt av tiden. 2010, Trieste, Italien, andra pris, barnens glädje. Han har för sin konst fått ett antal betydande belöningar, beröm, en klapp på axeln, ord, sedda, udda, separat och samlingsutställningar i respekt. Uppmärksamhet och kärlek med sina kollegor. Paris, Haag, Düsseldorf, Frankfurt, Basel, Lignano, Porto Rotondo, São Paulo, Houston, Los Angeles, Belgrad, SS, Stefan Milucker. Han föddes i Sabak i slutet av 57, av första seklet till en allmänna glädje och lycka mor, far, bror och familj. Han bor och målar i Belgrad, där ibland reser runt i vita världen. Attends kyrkliga körer och ibland deltar han med konst på kolonin. Men i Belgrad säger att dess mer regelbundna närvaro på den gröna marknaden, Ribabnikama och andra pittoreska platser som GA, liv och behov av statligt mentala hygien, soliga terrasser, barer, konserter med klassisk musik, speciellt operaföreställningar. Han gillar att sjunga i duschen. Han är medlem i Pekaroskog samhälle, en frivillig sammanslutning av eld och älskare av Sava och Donau med myggor. Spel, tv-serier och politik, avgudar politiska aktörer. Jag tror inte meteorologer, astrologer och kvinnor som ligger. Hans målningar av livet är fortfarande närvarande i alla världsdelar.